Ja, vänta nu. Ska man göra glasuren på slutet? Nej, det ordnar sig. Pappa! Är du färdig nu? Inte än. Jag vill bara fråga, hur många stjärnponnyer kan jag köpa för mina 10 spänn? Stjärnponnyer kostar ju flera 100. Så, hur många kan jag köpa? Inga alls. Ja. Om jag ställer bort alla djur, kan du ge mig så att det räcker till en stjärnponny? Du kommer inte få flera 100 för att ställa undan dina grejer. Ja, varför inte? För du borde inte få något betalt alls. Du ska bara göra det. Men varför ska jag göra det? För att du måste. Men varför måste jag det? För då får du smaka på smeten. Färdig! Okej, här får du då. Oh, äntligen är du min. Är du hungrig, lilla isbjörnen? Oj! Nästa station, veterinären! Tack så mycket. Tåget god morgon, Denise. God morgon, Dr. Glenda. Vi har en hel del att ta itu med idag. En sjuk tiger och 6 sjuka skunkar. Det är svårt att säga. Arr! Oj, och en väldigt tjurig isbjörn. Jaså, man behöver bara kittla den här. Kolla. Gulli, gulli, gulli. Ser du? Vad skulle vi göra utan dig, Glenda? Tåget ankommer! Oh. Jobb, jobb, jobb. Vi ses imorgon. Hej då, Glenda. Blipp. Tåget avgår! Nästa station, förskolan! Tack! Poppy, din mamma är här! Hon har haft en jättebra dag idag. Ja, du är så duktig. Tåget ankommer! Tack så mycket! Tåget avgår! Så, så, så. Elan! Nej! Det är en skogsduva! Blåmes! Ekorre! Näpp! En trana! Kyckling! Vad tror du då, sockan? Anka! Ja! Bra! Bra det här, bingo! Ja! Min tur! Jag vill också! Nej, sluta! Du kanske bara ska titta på en gång till. Okej, farmor. Då så, bingo. Ta ett kort. Det här är en bra bild. Beredda? Ja! Ja, beredda! Och en cirkel! Munkar! Nej. Solen! Ekorre! Nej. Kyckling! Nej. En dansare! Nära! Vad tror du det är, sockan? Kyckling! Ja, nu vet jag! En ballerina! Ja! Bra där, Louie! Ingen fara, sockan. Det är min tur! Bingo, du får spela mamma, för du är också orange. Jag ska göra mitt bästa för att inte förstöra det här, Bluey. Det kommer du inte. Ut med dig! Det är jag! En dag... vänta nu. Var ditt inte mammanamn? Chili. Just det. En dag gick Chili på en härlig promenad och... det här var innan hon blev mamma. På forntiden. Chili gillade att spela hockey och... dansa! Just det! Och att dansa! Jag är bra på att dansa. Men... hon var väldigt ensam. Var jag ju inte alls. Nej, det var jag inte alls det. Jo, det var du. Så... hon... vad träffar du, pappa? Ja, åsikterna går isär, men vi kan väl säga på en fest i London. Nu blir det bröllop! Ni måste åka 100 fik! Jag sa att ni måste åka runt trafikkonen! Och min make, tack så mycket för att du tog med mig till ballettshowen. Du är värd, babe. Skönt, babe. Bluey, blomman slår ut. Muffin, gumman, du får ta av dig kragen nu. Tack för att du slog ut vackra solrosblomman. Vi älskar dig. Hej då, Bingo. Hej då, Bluey. Hej då, Chili. Ses ungar. Ses nästa torsdag. Jag är beredd.
mina damer och herrar. Välkomna till cirkusen. Det första framträdandet idag blir... Vad ska första framträdandet vara? Jag har en idé. Okej, då får du säga det. I första framträdandet ska ett lejon hoppa genom en ring. Hoppelihopp, lejonet. Kom och ta ditt godis. Nej, du är en elak lejontämjare, minns du väl? Just det glömde jag. Hoppa ditt lata lejon. Roar! Min man, var snäll mot lejonet. Jag är inte din man. Roar! Tada! Bra! Du får inga godis. Bluey, Mackenzie vill inte vara min man. Mackenzie, kan du låtsas vara Kokos man? Men jag vill ju inte. Ledsen Kokos, han vill inte. Vad kan du inte tvinga honom? Nej. Nej, om man inte vill kan Bluey inte tvinga honom. Okej. Du vann, Mackenzie! Du tävlar igen! Ja! Vill ni att jag startar loppet åt er, hörni? Nej, tack farmor! Klara, färdiga, gå! Okej, nej. Men vänta, Trix, jag kan hjälpa dig. Det behöver du inte. Sätt dig ner och koppla av. Farmödrar är nog inte så bra på att koppla av. Det kanske är någon där inne som behöver mig. Chloe, kan du sitta när jag står på händer? Ja, okej, Bingo. Men snälla, titta hela tiden. Det ska jag. Okej, kör, Chloe. Okej. Ja! Vi är igen! Såg du mig? Åh, nej, förlåt, Bingo. Jag lekte med dominon. Det gör inget. Jag såg dig, Bingo. Såg du när jag stod på händer? På riktigt? Det gjorde jag. Det var toppen. Du var jätteduktig. Kan du sitta igen? Ja, du litar på det. Tack, farmor. Ja, och jag så en gång till. Du är en bra mamma. Är det glädjetårar, mamma? Ja, det är glädjetårar. Från den stunden bestämde jag mig för att bara tävla mot mig själv. Wow, wow, wow! Ja! Bra jobbat, Judo. Vad duktig du är. Men lärde sig Bluey någonsin att gå? Ja, gumman. I köket faktiskt. Varför bestämde jag mig för att gå i köket? Jag vet inte, hjärtat. Du kanske såg någonting som du ville ha. Åh, vad snyggt det blev. Tack, tjejer. Jag sa ju att det här var ett bra ställe. Välkomna tillbaks. Vi behöver fler kunder. Pappa! Kan ni komma och vara våra kunder? Nej, stubbe! Du har den nästan! Du har den nästan! Då får vi göra dina tånaglar. Okej! Då så, har du inte något kul? Nej. Åh, det låter jättespännande! Hej, hej! Åh, halloj! Är ni här för att fixa naglarna? Alltså, nej. Vi är inte här för att fixa naglarna. Vi ska ta hand om stubben. Vilket du vet mycket väl. Vad säger ni? Det här har jag aldrig hört talas om. Jag är så taggad! Jag också! Okej, du får 3 danskonster, Bingo. Sen räcker det. Okej! Grön hund, kom nu. Bingo, musik! Ska mamma få göra sin danskonst? Ja. Okej. Jag gör det! Danskonst! Fort, vi drar, ungar! Vi känner inte henne! Billy! Woo, snyggt där, Chili! Kom on, då, Wendy! Det där var så roligt! Takterna sitter i, gumman. Snart är det du. Bluey, nästa danskonst bestämmer jag när det ska vara. Okej? Okay? Inte du. Okej! Okay. Tänker du använda din danskonst här inne, Bingo? Nej, jag sparar den till ett speciellt ställe. Dessutom är det ingen musik här. Nej, det är det inte. Ja, det var ju synd.